idén var egentligen från början bara en dikt som jag skrev. Och sen efter det så började jag fnula lite mer på idén av, liksom, av det här stora hålet då, som man kastar ner kriminella i. Den fick med i bara några få rader, liksom, fick den med hur samhället, den här nolltoleransen och hur det här ondskefulla då samhället bara tar sina problem och kastar ner folk i det här hålet. Och jag fick med den grejen, jag fick med den här mystiken också med hålet, som är en stor del i spelet. För att ingen på ovansidan vet ju vad som har hänt där nere under de här flera hundra åren. Liksom. Robin pratar mycket om sina idéer, och det är ofta väldigt intressanta idéer, så det är kul att lyssna på. Han berättade att Pitt hade han kommit på i en dröm en gång. Han hade tänkt på en dikt i en dröm. Jag tror jag låg i kallingar hemma i sängen och var rätt onykter, tror jag. när jag skrev dikten liksom. Jag kommer inte riktigt ihåg när det gick från en fylledikt till en så här wow, det här kommer bli någonting häftigt i ett spel liksom. Så jag kommer inte riktigt ihåg när den gränsen liksom, när den var. Men sen så var vi en grupp på 6 vänner som vidareutvecklade den här. Det var jag, Robin, Lena, Anna, Victoria och Adrian. Och då var det kanske mer tänkt som ett game, ja, men sen så växte idén. Vi snackade mer och mer om det. Att det bara växte. Vi har en bra plan på vad som ska göras de här 10 veckorna. Vi ska göra det här en nivå, liksom, en level. Lite att det fungerar som en demo. Slutet av inte mot våren så satt vi och konceptade för The Pit och vad det var för någonting. Och efter några möten så började jag få en bild av vad det skulle kunna låta som. Och då satt jag mig tidigt på en morgon på ett café och bara tog min dator och gjorde koncept. Och gjorde, jag tror den heter Skiss 1.1, som är huvudinfluensen för musik och ljudbilden i The Pit. Så. Beatrice är liksom en shaman som behärskar diverse elementalkrafter. Hon kan bland annat behärska vinden runt sig och eld. Och genom att kontrollera vinden så kan hon påverka sin fallhastighet och så. Fan vad coolt det skulle vara med en side-scroller fast man bara fäll ner i det här okända djupet liksom. Vi har från början planerat att Pitt ska gå igenom 7 teman liksom. För att referera till de 7 liksom, olika ringarna som Dante måste färdas igenom. För vi tänker liksom att det kommer bli som en motivation för någon som är insatt i berättelsen och så kommer de kunna känna igen referenser när de spelar vårt spel. Vi bokade besök på en cementbutik som ligger bort, heter Cementa. Där jag och Viktor Engström sprang ut med inspelare och spelade in bara enorma maskiner. Det pittar ju fylld med jättestora maskiner. Som vi hade lite problem med, hur ska vi kunna simulera det här bra? Det är klart vi kan spela in bara kylskåp och sådär, men vi har ju liksom en fabrik precis här bredvid som har riktiga kugghjul som är enorma liksom, som vi lyckades spela in. Som vi har med i Pitt och det låter enormt och det är grymt. Så ännu större till med vissa kugghjul, vi såg fan en cylinder som var typ 10 meter bred eller någonting. De är inte ens så stora i spel liksom. Så vi vet ju att vissa spelare är intresserade av att ta del av ett djupt narrativ och andra spelare är mer intresserade av att bara spela de här utmanande spelmekanikerna. Vi har därför tänkt ut en plan på 2 olika sätt angående The Pit. Och den ena är att hela narrativet kommer att vara helt frivilligt att ta del av. Att narrativet i The Pit kommer förmedlas i spelaren genom att han pratar med NPC:er och så vidare på sin resa ner. Eller där spelet är mer uppbyggt som en endless runner. Och där syftet med spelet är bara att ta dig så långt som möjligt och utmana dig själv. Under arbetet med att skapa Beatrice i 3D så har jag hela tiden tänkt på hur hon ska röra sig och vad hon är för person och är hon stark eller lätt på foten. Ja, men hur kommer hennes rörelser och vara i hennes kropp? Liksom, hur faller hon och hur landar hon? Och allt sånt har jag suttit och tänkt på. Likt historien om Dante så har vi alltid velat ha The Pits narrativ till en sorts mörk komedi. Liksom. The Pit är ju en tragisk plats. Liksom. Folk blir nedkastade här och dör och så vidare, men vi vill balansera upp det här med en viss humor för att spelaren ska inte bara känna liksom, vemod i The Pit utan det ska vara
ska också vara en mysig resa samtidigt som den behandlar hemska teman. Vi har Gaspar till exempel som är schizofren merchant som sitter i en tunna. Han har lite lustigare musik och framförallt hans voice acting är helt hopplös. Alltså, han låter helt sjuk. Det passar jättekonstigt med det som hände innan i banan. Liksom man faller i mörker och det är jättemörk musik och seriösa ljudeffekter och grejer. Så det är en intressant upplevelse, tror jag. Whispering rumors from shadows tell that at the bottom lies hell.